Här uppe finns väldigt fina platser. Där skulle man kunna bygga någonting utfolkaktigt härligt. Så har vi över det här. Här är ju lite mer lagkoa. Ja. Men jag letar efter plats för exempel och världshem för gravida kvinnor och såna här saker. Ja. Så vi håller på att tänka på utfolkbil här. Men får man bygga här då? Är det inte särskilt? Men om man ber om lov så i hela Europa finns inte ett enda urfolkscenter. Nej. Det är förbjudet i kristna jävelskapet. De har ju tagit alla urfolkscenterplatser. Ja. Och till och med byggnader. Så man behöver inte be om lov. Man ska säga så här, är det där vår mark. Mm. Annars blir det bara att det kommer en massa utländska regioner och de får ju. Därför de har pengar. Ja. Men här borta är det så har ni inte finns ju Ramon tempel, eller hur? Ja, visst. Hej, hej. Finns det något här borta? Eller hur? Finns det? Jag vet inte. Buddhistempel har jag inte hört. Jag kommer ihåg när jag bodde här på somrarna. Då går ju alltid omkring med sådana skjorta och namnskydd. Med munnen. Så såg man alltid ut munnen på den här vägen. Ja, det är sådana parkillar. Ser ni nu? Nu kommer det fram. De här kullarna. Kungshögarna. Stanna! Stanna! Lägg märke till, man ser kullarna här. Men det får vi ta nästa gång. Vi får gå ordentligt där. Det är helt otroliga ställen där. Det finns många härliga sjöhögar där. Den här sidan har vi inte varit faktiskt. För man måste gå igenom gården där. Ja. För att komma åt det. Men om man som sätter dit på vägen, kan man också ta ha med då, eller? Det var där vi var med din mamma nu. Det var det jag skulle berätta till dig. Ja. Det var precis nu som vi... Ja, och Claes. Nu som vi blev åsamt igår. Att han skulle inte hjälpa till mig. Vi kom överens att han skulle skjutsa oss efter han i kyrka. Och där på kyrkskolan. Det fanns en galleri. Och det var utställning som hette Haninge förr, nu och i framtiden. Ja. Och kanske förstås. Och just när vi planerar att stiga in i bilen så säger Claes, oj men jag hinner inte. Vi träffas bättre i Västerhaninge. Så jag och Agnes, vi går till tåget. Nej, inte äta bajs. Och din mamma hoppar ut ur tåget. Har vi slumpat då? Av total slump för gudagiven. Och hon åker med oss. Hon var på väg åt annat håll. Oj. Hon var på väg hem. Hon bara såg mig. Så hoppade hon ur tåget. Så härlig som hon är. Men hon är jätteaktiv. Ja, hon gör ju grejer varje dag. Typ. Ja visst. Och hon är där. Därför är hon väldigt kunnig också. För hon är ju hela tiden i rörelsen med alla dessa intellektuella som finns. Och aktiva människor. Och hon är ju väldigt kulturell också. Hon kan ju tala och föra sig. Kolla, här ser ni den där stenen där uppe. Ser ni vilket ställe alltså? Det här är en riktig
Karlsvisten där uppe. Och om ni skulle komma till den så skulle ni inse att det är sanslöst att den överhuvudtaget står där. Den borde trillat ner för länge sedan. Den motverkar alla tyngdens lagar. Och hela den här upphöjningen är full av sådana mysterium och gravrösen. Och där finns en kull. Den kullen, den ser ut som pyramid ifall man kommer närmare den. Ja. Den är uppenbarligen haft mycket snö på sig, men och jag menar mycket jord på sig, men om man skulle börja rengöra den, då kanske någon pyramid under den. Den ser väldigt onaturlig vatt ut. Bojkan, kom! Bojkan, hit! Bojkan, hit! Men det är nyttigt, va? Jag vet inte. Det finns ett vattenavrinning här. Vattenavrinning? Ja, som är kanske renare till och med. Men är det den som är tanken att du ska dricka vattnet, eller? Jag drack den 4 dagar sedan, den var inte så som idag. Idag är den inte färgad. Det har kommit väldigt mycket. Det smälter ju. Men här ser du, det här vattnet skulle man kunna ta här också. Här ser den inte så brun ut, men ändå det är inte stor skillnad, det är inte värt besväret. Den är inte genomskinlig heller. Det är kanske några som har kommit ändå, ser du. Det är två killar som väntar på oss kanske. Och två tanter, men kanske inte. Och Martin är inte ens där. De har väntat på oss, ser det som ut. Hej gott folk! Har ni väntat på oss? Ursäkta att vi är sena! Men vi har hämtat kärret vatten också. Vi vet inte om man får dricka sånt nu, men det ser lite grumligt ut. Vi kanske behöver koka det först. Hej Ditta heter jag. Hej Ditta. Ja, du hade så fina berättelser. Anders Bergström heter
hette han, bygdespelmannen som bodde här. Anders Berg. Ja, och Grisbeten hette det. Hej, hej. Han är jättesnäll, han bara fick hälsa och hoppa på det därför. Och så har gudarna gett oss solen också. Vad var det ni sa att ni hette? Östersjöväldet, urfolksförening. Östersjöväldet? Ja, det har jag återupprättat. Vad innebär det här? Vi håller här nu 8 gånger om året ett blot. Och till fröjd för alla vikinga förfäder och andarna som finns fortfarande här och väntar på våra hjältemodiga dåd. Ja, och det gör vi. Ja. 8 gånger per år. Vad har du fått den här idén? Ja, vi har ju bott här jättelänge. Men ärligt talat, jag har ju bott i Lettland en hel del. Och där har de bevarat kulturen. Och det här att kalender är ju 8 gånger om året håller man blod. Men det här finns gammal sedföreningar i Sverige också. Oh ja, Fornsed Sverige finns. Jag har varit i styrelsen där. Och de har webbsida fornsedsverige.se. Nej, vad heter de? Fornsedsamfundet, någonting sånt. Men det bästning, vad hade du för men vi går upp och värmer oss snart med elden. Torsdagen ska ni göra elden då? Ja, alldeles. Ja, men jag gick ju åt peg. Ja, men det blåser in mot skogen. Nu börjar svenskarna med sin huvudbeskydd mitt i snön, alltså det löjliga är de. Men det var 3 toppar. Vi har varit med om många bränder här, kan jag tala om för er. Vi har själva anlagt en skogsbrand här en gång. Men det har vi aldrig gjort och vi eldar 8 gånger om året. Ja, eldar får ni. Och vet du, vi gör det till och med när det var värsta värmen gjorde vi det. Vi bara ringde brandkåren och sa att vi ska ha en rituell brand. De kan inte stoppa det, för det är viktigt ju. Men vad har du med ved någonstans? Kom nu, du får se. Vi ska sätta upp det nu. Vi hade lite opåligt vikar, du vet. Han borde varit här och redan förberett allting. Men nu har vi ju flera stycken till så. Du vet hur kararna är nu för tiden. Det är ingen virke i dem. Nej, men de är bra i alla fall. Va? Ja, man får ju nyttja så det går. Elden där vi var först. Där vi för vi gör eld på lite olika ställen ibland. Det här har vi ju aldrig talat om att vi har bott här länge. Nej, men det här har vi ju börjat nyligen. Så alla ordningspoliser i er kan vara lugna, ni har hittat oss direkt. Och jag menar, ni har eldningstillstånd. Från gudarna, absolut. Ja, bara från gudarna, inte från brandkåren. Men brandkåren sätter upp sina regler bara när det är säsong. Vet du det? Ja, så nu är det inte säsong. Det är det verkligen inte. Nej, allting är blött. Ja, här är ju blött, ja. Överallt, ja, inte bara här. Nej. Så är det ju. Men jag menar, när vi har ju haft majgrata här och då har vi ju. Då börjar det bli säsong, ja precis. Men det som ni ska verkligen vaka över, ni som är ordningsmänniskor, det är vädervapen. Och det ska jag berätta till alla nu när ni måste ändå vänta på Martin. Stackars Martin. Med ved och trumma och allt. Men i varje fall. Så här är det. Att de har byggt
en stor antennanläggning som heter HARP, Louise, vid, runt Växjö universitet, mellan Malmö, Göteborg och vidare mot Stockholm, som är anknuten till HARP. Känner ni till HARP? Det är vädermanipulerande anläggningar av antenner. Över hela världen sträcker de. Och det all, jag tycker att gudarna har tagit er män hit idag för att ni ska verkligen ta reda på det. Man stavar det L-O-I-S och sen HARP, H-A-A-R-P, alla stora bokstäver. Och det är de som skapar den här upphettningen på sommaren. Vad är det? Det är El Niro. Den här atlantiska vad heter det? Luftströmmen överallt. Nej, de försöker säga det, men det är vädervapen egentligen. Ja. Så Sverige är i krig. Och de har byggt den här krigsanläggningen här i Sverige. Och svenskarna vet inte ens att den här antennvapnet brukas mot dem. Och varje sommar blir varmare. Är det inte klimatkoldioxid? Nej, de ljuger om det. För att kunna bränna ut allt vi har. Ja, det är inte så bra. Så det behöver vi verkligen nu. Vi behöver nu att ta kontroll över den här anläggningen. Yeah.
kommer ta en halvtimme säkert. Thank you.
Klusi tagad. Nu prosti jautāju. Tu tik rūpji runā, ka tu nevar mutvēt vaļā. Nepazaudēju to. Ko? Pārnēs vai mulādē? Nē.
Vill någon rita någonting in i den här trumman? Vi kan bara... Sånt där! Försök! Råla lite här inne. Vi ska höra att det kommer ljudet. Du kan trumma också. Thank you.
Alla hundar och alla katter och alla andra underbara djur. Men det viktigaste för oss är att få ordning på de här 7 miljarderna människorna som har blivit tokiga. Och det räcker inte med kärlek bara, det ska faktiskt finnas en kärleksordning. Så vi har egna pengar och egna domstolar. Så att vi kan ha egna marker, vi bestämmer hur det ska vara. Egna hus och egna tempel. Må det återkomma den kärleksordningen som var en gång här. Må det bli så! Vi
plåtna, så det blir så grås här. Nej. Smälter ner. Och det växer ut en trygg och stabil kärleksordning. أقول لك أنا خبرت على المحل ها؟ والله شاب هو زوجته يعني انضربت Men jag måste säga att det är helt otroligt att vi fick en sån riktig eld mitt i det här blöta vädret och mitt i snön, så hittades alldeles här människor som gav oss ved, och så nu tog det till och med från Stockholm. Så den här är ju verkligen ett heligt eld. Slå jag stopp! Hoj! Hoj! Och den varar så länge att vi kan inte komma härifrån. En så stark eld vi har fått till. Sana.
Tai jis kas mums glarų, tu bus aizmės visą. Så mycket i när man syr att man använder korssymbolen. Och det vill jag knyta till kalendern som vi håller i. Så det går ju vinter, vad heter det på svenska? Solstice. Vintersolståndet. Sommarsolståndet. Och så är det våren och hösten då. Och där är de också, va? Och här kan man ju symbolisera domarringen. Eller ett litet samhälle. Och sen kan man ju ha ett skydds... Man alltid behöver ett skyddslager faktiskt. För att skydda sin familj och sina egna. Och det vävs in i både i handarbetet och i matmönster. Och då skulle det... Om det här är vintersolståndet och det här sommarsolståndet, då var vi ju nu emellan här, i det här bäret, vi firade disablotet. Här. Pojkan! Eller här. Beroende på hur vi ser, ja. Här. Här var vi. I disablotet. För vinter... Vinterblotet har egentligen varit redan. Ja, för det var ju 21 december. Mm. Och nu var vi på disablotet och det är väldigt viktigt blot, för där har man tid att planera hela sommartiden när det är så mycket att göra. Då ska man veta verkligen vad ska man göra. Och nu kan vi sitta här och planera, vad kommer vi göra nästa år? Disablot är en planeringsblot där man kastar ut sina kartor, sina planer. Så är det disa. Mm. Och så är det mig nära också, därför att det är lite likt mitt namn. Och jag, ja. Jag kan ju säga också att det är disa blotet, det är ditta blot. Då har ditta kastat ut tärningarna och alla sina nätverk. Och må gudarna vara med oss. Så är